Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra ett fullt ansikte med smink ifrån The Body Shop. Eller jag har faktiskt redan gjort det, men här kommer ett litet intro. Jag vill bara säga det för all transparens skull att jag jobbar på Body Shop. Jag har gjort det i perioder under en väldigt lång period nu. Och det är ett jobb som jag älskar. Jag älskar Body Shops produkter, jag älskar Body Shop. Alla får tycka vad de vill, men jag tycker att de har helt grymma grejer och står bakom det helt. Jag vill också säga att den här videon är inte på något sätt sponsrad eller betalad. Jag har betalat för alla produkter själv. Och sådär, så att ni vet det. Mina chefer vet inte om att jag gör det här etc. Så ni behöver inte känna att det är någonting sånt, utan jag gör bara det här för att jag tycker väldigt mycket om Body Shop och ni har frågat om det här ända sedan jag gjorde min senaste Body Shop video. Så, idag ska vi prata framförallt om deras nya Coconut Bronze serie. De har släppt bruna solprodukter bland annat. Jag kommer också, använda de nya bronserna och glistening powders, ögonskuggorna, allting. Jag kommer också prata lite sväng om SPF:en. Och det som jag var mest taggad på och som onekligen blev bra är deras nya concealer. Det här är alltså deras Fresh Nude Serum Concealer. Och den har jag köpt hem då i två färger. Den har precis lanserats, eller jag vet inte riktigt när ni får den här videon, men väldigt nyligen. Så jag hoppas att ni är taggade på den här videon. Jag hoppas att ni tycker att det ska bli kul att se. Och har ni några som helst åsikter om Body Shop smink, har ni testat någonting extra bra, extra dåligt etc, lämna gärna det i kommentarsfältet. Men håll en god ton givetvis. Och sen så tänker jag helt enkelt att vi kör igång. Jag hoppas att ni tycker den här videon ska bli rolig. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Men nu hoppar vi in direkt på mina ögon faktiskt. Jag kör alltså igång med ögonskuggor. Och jag tänker använda de här. Det här är alltså det enda ögonskuggsformatet som Body Shop har kvar i sitt ordinarie sortiment. En del butiker kommer säkert ha singelskuggorna, och en del har reat ut dem och sådär. Men det här är det enda som är kvar i det ordinarie sortimentet. Och de här har jag testat på min kanal tidigare när de släpptes. Det här är alltså en av dem. Den här heter Paint in Color, som inte är jättefärgglad, men den har lite mer pops of color. En plum, en grön och så. Och sedan är det den som jag brukar sälja flest av. Det är Own Your Naturals. Och den här är superfina. Jag tycker om de här paletterna jättemycket. Det är god kvalitet, lite udda färgval tycker jag. Det betyder inte att det är dåligt på något sätt, jag tycker jättemycket om dem. Men titta igenom färgen ordentligt så att det är färger som ni kommer att använda. Så de här kommer jag alltså att använda idag. Kanske lite av båda, kanske bara en av dem. Jag ska som sagt göra då en lite mer utvingad eyeliner idag. Det har ni bett om. Jag gjorde en liten Instagram tutorial där jag sotade en eyeliner, och då tänkte jag att jag skulle göra det till en videogrej också. Jag kommer inte använda någon ögonskuggsbas eftersom inte jag ska packa på skuggor på det sättet, men vi ska faktiskt hoppa direkt in i en av nyheterna från Body Shop som jag då aldrig har testat innan. Det här är alltså deras Fresh Nude Serum Concealer. Jag har valt den här i två färger, och det är 00 och det är 01. Så den 00 är lite ljusare, eller ganska mycket ljusare, och mer rosatonad. Och sen går den upp ganska mycket varmare, och de heter Fair och Light. Så de tänkte jag att jag skulle på, men jag tror faktiskt att den här som heter Fair kommer att gå bra. Så jag kommer att lägga den nu på mina lock. Jag har som sagt aldrig testat den här innan, jag swatchade bara färgerna på handen, de är helt nya. Jag vet inte exakt när ni får den här videon, men de är verkligen, jag köpte dem på lanseringsdagen. Så jag lägger bara på locket, det här vill jag bara ska neutralisera lite. Känns väldigt bra, älskar lilla doe-foot-applikatorn. Nu ska vi se. Sen tar jag en helt ren pensel. Jag har tyvärr inga Body Shop penslar, eller jag har det, men de kommer också nya penslar. Vi har fått in några i butiken, vi har inte börjat sälja dem än. Och därför så är det ingen idé att använda de gamla, som de inte kommer finnas kvar sen, tänkte jag. Så nu jobbar jag bara ut den här. Oj, den har verkligen hög täckning. Det har jag saknat ifrån Body Shop. En flytande concealer med lite högre täckning. Superfin. Känns också superlätt på huden. Väldigt lystgivande. Det ska bli spännande att se hur den här ser ut på ansiktet sen. Och jag valde två färger eftersom jag, som jag kommer prata om när jag kommer till ansiktet sen, busa mig lite nu, jag håller på att testa lite bus, jag tycker bus är ganska roligt liksom. Så ja, jag kan vara lite olika färger helt enkelt. Super super fin, oj nu håller jag på att slänga iväg allting. Super super fin färg på mig. Jag kommer ta en svamp, jag har tyvärr inte varit och blött den än. Den här använde jag igår så den är lite skitig. Jag ska gå och tvätta en och blöta en till ansiktet sen, men jag har inte kommit dit. Så jag bara drar bort så att det inte är något överflöd, för det vill jag inte ha under ögonskuggan. Det ska bli spännande att se om den här torkar ner överhuvudtaget. Jag ska
ska bara blanda upp den hela vägen till brynet. Jag har missat lite. Det blir nog bra. Mm. Det blir spännande att se. Men den torkar ner i alla fall relativt bra. Det ska bli kul att se hur den håller. Men vi går vidare då med ögonskuggorna. Och jag tror att jag börjar lite ur den här. Det här är alltså Paint in Colors. Den är lite kallare tycker jag. Och jag tänkte att jag skulle sno den mörkaste i den. Som jag brukar använda typ för att tightlina lite så. Sen kommer jag ta en snedskuren pensel. Jag ska bara hitta en. Det här är en ifrån Morphe. Nej, det är en från Hiccup. Sorry. En ifrån Hiccup. Och sen kommer jag att ta skugga. Och pressa på precis som en eyeliner. Och jag gör det längst fransraden. Det gör ingenting om det faller ner på mitt ansikte. Jag har bara smörjt in mig. Jag har inte lagt solskyddet eller så än. För att jag tänkte att jag skulle prata om Body Shops variant. Jag lägger den inte. Det behöver inte vara så noga för jag ska ju lägga fler skuggor. Men på ett ungefär hur jag vill ha den i alla fall. Så. Och så gör jag likadant på den andra sidan. Det här steget behöver verkligen inte vara perfekt som sagt för att jag ska gå in med fler skuggor. Jag kan också städa upp under ögat med en wipe och så. Så det är verkligen bara att slappa på den här. Så på ett ungefär. Sedan börjar jag att sota den här första skuggan. Fram och tillbaka. Återigen behöver det inte vara så noga hur det blir. Bara det blir sotat. Och inte gå upp för långt liksom. Man kan också ta hjälp av en lite mindre penselbrush av något slag. Det här är en ifrån Sigma. Det är deras E30. Så man kan hjälpa till att sota ut det med. Man kan också gå tillbaka in med det mörka sen. Så att fokusera inte så mycket på det utan make it smudge. Mm. Sedan tar jag, nu slänger jag penseln på marken. Sedan tar jag en ljusare skugga och då tror jag faktiskt att jag går över till Own Your Naturals. Och då kommer jag gå in med den här bruna som är lite varmare. Och sedan kommer jag referera till den här ljusaste bruna, här är det. Så det blir alltså de här två som jag kommer använda. Och de kommer jag nu då sota upp ovanför. Som jag slängde iväg en penselbrush då så tar jag en annan. Det här är en ifrån Morphe, det var den jag tänkte använda så det blir bra. Så då tar jag den här då och trycker uppe på kanten först. För att fästa den liksom. Nu har concealern lagt sig lite grann så jag ser till att pressa ut den ordentligt så att jag inte sätter fast en liten crease liksom. Då vet ju det att den inte fäster sig helt själv. Det är inget konstigt egentligen. Det är bara värt att veta. Det är en serum concealer så den ska ju vara väldigt återfuktande. Och det känns den också som att den är. Så jag gör likadant på båda ögonen givetvis. Och i sista steget tar jag någonting ganska fluffigt. Det här är en Luxy 207. Först kommer jag blända utan någon produkt, bara den bruna lite eller den här lite varmare bruna. Och sen gå in med den ljusaste bruna, bara för att ge en sista ton på den. Så blanda utan någonting på. Och sen tar jag den ljusare bruna. Sedan går jag tillbaka till den första penseln och den mörkaste färgen och trycker liksom, jag bygger upp allting ett lager till. Och det är bara för att när jag gör en så här, vad ska man säga, ett rörigt look som bara blir bra till slutet. Så tycker jag att det är väldigt viktigt att bygga upp färgerna så att det inte blir för skarpa linjer utan det ska vara väldigt utsmockat. Och det ska också vara en ganska dagvänlig variant. Så jag kör på samma en gång till. När man börjar känna sig redo så tar jag bara en sminkservett. Jag är ganska säker, jag är faktiskt lite osäker nu. Jag har precis börjat jobba på Body Shop igen. Jag tror att de har tagit bort sminkservetter ur deras sortiment helt. Vi har haft tidigare, eller de har haft tidigare, vitamin E och tea tree servetter och så. Men jag har inte dem hemma i alla fall. Jag använder sminkservetter väldigt lite. Men om jag använder dem så använder jag några lite billigare gärna. Eftersom jag inte använder dem för att ta bort smink direkt. Utan det är mer så här. Och då drar jag den så att eyelinen är sharp. Och om man tycker att man tar bort lite mycket så bygger du bara på den igen och gör liksom samma. Det är därför jag gillar att göra det här steget i första hand liksom. Så jag drar den så att den verkligen blir sharp. Och sedan kan jag alltid lägga på mer om jag tycker. Så då tar jag alltid upp penseln och bara dubbelkikar. Men jag tycker att det känns ganska bra ungefär det jag vill. Vill man göra någonting mer, man ska gå ut, man ska ha lite face, man vill ha lite mer smink. Då kan man också bara ta en av skimrarna med fingret och liksom dutta på. De här skimrarna, de har egentligen två formulas. En av de här, du vet, riktigt smooth, ni ser bara metallisk, så fin. Och den här lite mer, ni vet,
Det blir nästan som skimmer, glitter, fast det blir inte riktigt det. Och de här är så himla fina. Jag kan säga att jag tycker att skimrerna är det bästa i de här paletterna. Även om de matta är jättefina, så är det verkligen super super fina skimmer i de här, som ni ser hur metalliskt det är. Så man kan ju lätt välja där vad man vill göra då. Nu tänkte jag att jag skulle göra mina bryn. Och Body Shop har ganska många brynprodukter. Det är puder, vi har transparent gelé. Det finns andra pennor, men jag brukar gilla den här. Nu dock tror jag att den här kommer vara lite mörk mot vad jag gillar att ha nu för tiden, för det är ett litet tag sedan jag köpte den här. Det här är Brow Sculpt 3-in-1 Contouring Brow Pen. Och den här har först en liten bryngelé i färg då, de här är inte transparenta. Sedan är det en pudervariant som man kan fylla i lite definition. Och sedan längst upp så är det en penna. Och jag har då i den mörkaste dark, och jag gillar ju egentligen inte att fylla i mina bryn så himla mycket nu för tiden. Utan jag har ju verkligen börjat gilla en super basic look. Jag brukar vanligtvis använda typ gelé nu och trycka upp mina bryn. Men för sakens skull och att vi gör ett fullt ansikte med Body Shop, så vill jag visa den här, för det är en väldigt väldigt bra penna. Eller 3-in-1 produkt, jag tycker mycket om den. Så den här är nu då ganska mörk och jag har ganska mycket utväxt. Det är dags att fylla i den snart. Men ni ser ju att det blir ganska mycket mörkare, men jag tror att det kommer bli bra. När jag ändå har så pass mycket smink på mig, så jag drar den här. Det gör ingenting om det handlar lite, nu är inte jag så försiktig. Om det handlar lite på huden utanför, för jag ska ju ändå lägga solskydd bland annat. Men jag gjorde min hudvård så tidigt i morse, så jag vill inte lägga på mitt solskydd riktigt än. Sen tar jag då bara min lilla wipe här bland annat, såg att jag gjorde en liten bobo. Och sen det utanför. Jag gör ju nästan alltid mina bryn först, innan någonting annat, just för att jag håller på mycket med geléer eller typ en variant av soap brows liksom. Sedan i alla fall så har jag några få luckor i mina bryn som är, alltså ni kanske inte ser dem jättemycket, men jag gör det. Nu ska vi se här bara så att den. Frågan är om jag ska använda pudret. Jag tror faktiskt att jag tar pudret. Och då skruvar jag så här. Man kan använda pennan också. Men jag vill bara dutta lite här i den här archen framförallt, så stör det mig att jag inte har lika många hårstrån. Och så är det samma sak här precis. Jag ska gå och ta på mig ett par lösögonfransar, men innan jag gör det så tänkte jag att solskyddet ska få sjunka in ordentligt. Det här är The Body Shops Skin Defense Multi Protection Lotion. Den har funnits i Body Shops sortiment några år, men den är omformulerad för ganska kort stund sen. Och det är i alla fall SPF 50 PA++++. Och den här är helt fantastisk. Jag tycker verkligen om den här. Den finns i två stycken olika storlekar. Det här är, nu ska vi se här. Det här är 40 ml. Vi har också en 60 ml tror jag. Det är bara att jag vill ha den i handväskan ibland. Så jag, eller ibland, alltid. Så då så köper jag hellre den lite mindre. Jag borde köpa en större och lägga i badrumsskåpet också. Men ja, nu är det what it is. Jag sköljer för in det här. Hur mycket solskydd ska man använda? För det första ska du använda solskydd året runt, all vaken tid. Punkt slut. Alltså jag kan inte tvinga dig, och det är ingen som kommer tvinga dig. Men om du vill ta hand om din hud på bästa möjliga sätt, så är det det du ska ha. Och ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det är viktigt. Hur hög SPF och sånt väljer du själv. Men jag skulle säga att i alla fall SPF 30 i ansiktet är givet. Allt annat är liksom lågt liksom, med tanke på vår UV-indexen och så. Så jag masserar in den här ordentligt, låter den sjunka in ordentligt. Som ni ser är den lite vit vid applikation. Men jag får inte, nu är jag väldigt ljus, ni får inte glömma bort det. Men jag har sminkat folk med den här, jag har den här i bas på allting som jag gör på jobbet och så. Och jag har sminkat människor som är betydligt mörkare än mig. Nu slet jag ut lite svart här från mitt hår. Jag har fyllt i min hårlinje lite, för att jag är, har så mycket utväxt. Men jag har i alla fall sminkat massor utav människor och så. Och så fort den sjunker in nu, så lämnar den inte ett white cast vad jag har sett. Och jag har inte hört någon klaga på det heller, så det är verkligen jättehärlig. Den är lite, lite glansig, som ni ser får jag en lite lyster. Men den är absolut inte så oljig och fett, eller flottig liksom, som många SPF är. Jag tycker i alla fall jättemycket om det här. Det är ett jättebra alternativ till solskydd. Och ja, tycker definitivt att ni ska kika på den om ni behöver ett nytt solskydd. Den kostar inte jättemycket, men den är inte heller jättebillig. Body Shop ligger ungefär sådär tycker jag, i en mitten prisklass liksom. Men superbra solskydd. Så den låter jag nu då sjunka in helt medan jag sätter på lite lösögonfransar. Och sen fortsätter vi med basen.
Så, nu har jag satt på ett par lösögonfransar. Och för er som undrar, både köp har inga fransar. Så det här är Your Lashes. Och det är deras juli, nej juni. Juli förresten, juli frans. Jättefin, jag älskar den så mycket. Jag tänkte prata om tre saker i klump. För att det är, jag kommer inte använda dem idag. Men jag vill verkligen prata om dem. Det här är Body Shops nya Coconut Bronze serie. Och de har släppt bland annat en dry oil med shimmer i, som jag har använt typ varje dag sedan jag började jobba igen. Och liksom verkligen fick upp ögonen för den på benen och sånt. Man blir super glowy utan att bli super glittrig. Och den färgar inte av sig liksom. Och jättebra. Sedan är det Coconut Bronze. Det är som en wash off tan. Om ni vet den gamla sprayen som Body Shop hade för typ benen, så är den här väldigt väldigt lik. Och den är liksom till för att bronsa upp kroppen och så. Som smink liksom, det är kroppssmink. Superhärlig också, har också använt de dagarna där jag har jobbat och inte kanske orkat ta smink. Eller jag har ju som sagt tagit bort en tand, så några dagar så hade jag lite ont, hade lite svårt att sminka mig på morgonen och så. Och då liksom la jag bara den här som en brons, och det blir ett jättefint, bara lystrigt, väldigt jämnt fint resultat. Och sedan är det min favorit, den här har jag pratat om på min Instagram story en hel del. Det här är deras Coconut Bronze Gradual Tanning Lotion, eller Tan Lotion. Och det här är helt enkelt en brun utan sol. En av de bästa, finaste brun utan solen som jag har haft i ansiktet någon gång. Svinbra, den heter Coconut Bronze, men det, coconut-delen är bara coconut water. Och inte liksom... Ja, så att jag har inte haft några problem med finnar eller blämmor och så av den, vilket jag kan få utav kokos ingredienser helt enkelt. Men inte den här, så jag tycker jättemycket om dem. Så de kommer inte jag använda idag nu då. Men jag ville verkligen prata om dem, för att det är jättekul produkter tycker jag. Så har ni en Body Shop i närheten, så tycker jag definitivt att ni ska checka ut dem, för att de är superbra. Jag tror att jag tycker om, alltså tanning lotionen och shimmer oilen allra mest, men jag kommer använda den här också super mycket. Nu ska vi se, vi ska fortsätta med det här. Jag ska ju iväg till jobbet snart, så det är dags att lägga på ett kol. Body Shop har några primers, några CC creams och så, men min favorit att använda som en primer är faktiskt det här. Det här är deras Drops of Glow. Och det här är helt enkelt en illuminating creator. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det är som droppar, jag måste nog skaka till den lite. Den har stått upprätt lite. Den är helt enkelt droppar som tanken är att man ska blanda i. Min börjar ta slut tror jag. Kanske måste köpa en ny. Måste bara vända på den så att jag får ut det. Så man kan blanda i sin foundation och så för att få mer lyster. Men jag gillar att använda den som lyster redan i botten. Så det är kanske lite mer som en flytande highlighter än någonting annat. Men jag tycker att den ger en härlig slip till huden. Ni ser, den ger lyster utan att vara glittrig. Den är jättelätt, den är fin även utan. Alltså något täckande smink. Ibland har jag använt den här på ansiktet och sen bara en concealer för att spotta. Alltså om jag bara vill vara lite fräschare liksom. Förut när jag jobbade i Kalmar på Body Shop, då använde jag den här jättemycket. För den butiken var väldigt väldigt varm. Och jag vet inte om jag har drömt det, men då brukar det i alla fall, eller liksom om man har överdrivit det i mitt huvud eller vad man ska säga. Men jag älskar i alla fall den här. Som sagt, ni ser att jag får ett sjukt skönt lyster utan att ge mig något typ av glitter liksom. Foundationen som jag tycker bäst om ifrån The Body Shop är deras Fresh Nude Foundations. De har en tinted moisturizer som jag har gjort en recension på, som jag tycker jättemycket om. Det är typ, eller en tint, ja jo, det är en tinted moisturizer. Alltså det är en väldigt väldigt lättviktande foundation eller täckning av något slag. Super super fin. Och sedan så har vi också, ja nu undrar vad som låter, Harley får inte gå in i sovrummet, husse sover där inne. Sedan finns det också den matta då. Men det här är i alla fall min absoluta favorit. Jag tycker om den här jättemycket. Den har jag också använt super miljoner miljarder miljoner miljoner gånger på mina sociala medier. Och jag har dem i två färger som jag kommer blanda, för jag vet inte riktigt. Jag tror att jag är någonstans här emellan just nu. Det är Bora Bora nummer 12 och det är Bali Vanilla i nummer 20. Så jag kommer att bara blanda ihop dem lite här på min hand. Jag fick springa och blöta en svamp också. Det här är en nude beauty blender. Och sen applicerar jag bara den här. Och den är lätt till hög medium täckande. Den är väldigt uppbyggnadsbar. Så att jag tycker, vill man bara ha ett lätt tunt lager, då tar ni bara ett lätt tunt lager. Då brukar jag, alltså den är jättefin bara tunt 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 på huden som den är. Men annars så kan man låta den torka några sekunder emellan och sedan då lägga på ett lager till. Och den bygger upp jättefint. Den går inte att täcka, den kommer inte att täcka allting. Det är inte tanken, utan men du kan täcka väldigt mycket. Jag brukar kunna täcka mina rodnader och så, men kanske inte
om jag har någon blemma och lite så, det klarar den inte riktigt liksom. Jag föredrar definitivt den här med en beauty blender. Jag tycker att den blir jättefin som det. Makeup eller Body Shop har ju sin makeup store. Du vet, nu har man jobbat för länge på olika grejer. Body Shop har ju sin egen svamp också. Men jag har ingen sån hemma nu tyvärr. Som sagt, jättefin tycker jag i lystermängden. Alltså, den är liksom lystrig utan att vara alldeles för glansig. Den täcker jättefint, känns knappt på huden. Det är verkligen en av de bästa produkterna tycker jag som Body Shop har. Så om du har en torrare hudtyp, en normal hudtyp som vill ha mer lyster och så, då kommer du tycka jättemycket om den här. Och om det är så att du har en oljigare hudtyp och bara vill ha det här lite mer lätta täckningen, lalala, då är det bara att köra på ett bra puder uppe på. Nu ska vi testa de här concealerna på riktigt då. Jag tog den som sagt i två färger. Den här färgen som jag hade nu på ögonlocken, jag ska ta lite här först. Den blir lite mörk nu. När jag har hela bunnet av sol, vad heter det, regimen på, så tror jag att den här färgen kommer bli jättebra. Så jag tar bara lite under ögonen för att jag tror att nästa kommer vara lite ljus. Det här är då 00 light. Ska vi se. Ah, nej, den hade nog varit ganska bra. Men det blir bra, jag blandar ihop de här idag. Det här hade varit min färg, då vet jag det. 00 är nog min ordinary färg om man säger. Och det är också den ljusaste då. Så att ni vet. Men jag tror att jag kommer definitivt få användning av båda, speciellt eftersom jag busar då. Och jag tar lilla svampen igen, jag vänder den bara lite grann. Wow. Den här concealern då. Jävlar vad fin. Den här kommer inte bli något svår att sälja. Jag får ju se det lite ur ett arbetsperspektiv också, men wow! Jag tror att de flesta har en Body Shop i sin stad. Jag tycker definitivt att ni ska gå in och swatcha den här. Oh, wow! Eller beställa via nätet givetvis, jag länkar ju allting nedanför videon precis som vanligt. Oj, den har verkligen härlig täckning. Kolla, den ser jättefin ut. Jag trodde att jag skulle känna, eftersom den heter serum, den heter ju då Fresh Nude Serum Concealer, så tänkte jag att jag skulle tycka, den är lite för, liksom, lågtäckande. Men alltså den har ju täckt allting som jag behöver täcka i alla fall. Definitivt. Den ser skitfin ut, känns typ inte på huden heller. Ska bli spännande att se hur den ser ut under dagen. Nu ska vi se här, jag tror bara att jag har den lystergivande. Både köpa två stycken löspuder, ett som är helt matt transparent och ett som är lite lystrigt transparent. Och jag är rätt säker på att jag bara har det här, jag lär mig aldrig vilken som är två och vilken som är ett. Det här är det lystriga som jag har. Jättefint, kommer använda lite för att sätta mitt ansikte. Men upp under ögat nu då, ska bara ta den ljusare av de två. Så kommer jag att ta deras all in one face base. Den här var helt ny. Undrar om det här är min färg då verkligen. Nej, det är den här andra som jag brukar använda. Jag brukar tydligen använda nummer 4. Men det här är nummer 3, som jag ska sätta under ögonen så använder jag den lite ljusare av dem. Jag tar en Luxy 522 och bara klappar försiktigt under ögonen. Det här är ändå en foundation, en puderfoundation. Så jag vill inte ha ett för tjockt lager liksom. Men jag vill samtidigt sätta concealern, annars kommer den att lägga sig. Men jag har inte den helt transparenta hemma. Den tog slut någon gång i höstas tror jag. Det är ett bra puder. Det är många som köper dem om igen. Så att jag tror att det är många som tycker om det liksom. Jag sätter framförallt mest här i T-zonen. För jag vill inte ha något glans i T-zonen. Speciellt inte nu när jag jobbar, för jag svettar så mycket. Jag vill inte se greaseballig ut. Glöm inte bort att alltid päta ut själva det som har lagt sig i fina linjer innan man kommer dit och sätter det. Annars så sätter ni ju det i fina linjer liksom. Produkten. Men wow, alltså den här ser skitfin ut. Det här ska bli spännande att testa med massa andra produkter också. I'm excited. Så concealern först och främst får ett jättefint betyg. Den ser verkligen fantastisk ut. Jag ska bara ta lilla svampen och bara trycka in pudret en liten sväng till. Jag sätter aldrig min blöt svamp, men ibland kan det vara gött att bara trycka in själva det puder som man redan har.
Åh, wow, min bas ser flawless ut. Jag vet inte varför jag är chockad, men det är. Sen tar jag bara jättelite då på en fluffigare pensel och sätter lite av det här med lysterpudret då i resten av ansiktet. Och det är verkligen ett helt fantastiskt lysterpuder. Det har jag pratat om förut, hur nice det är. Väldigt, väldigt nice. Jag sätter bara med en stor pensel, plup, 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 plup. Och det behöver inte vara så. Jag tar väldigt lite produkt bara. Men jag vill att det ska sitta hela dagen när jag jobbar och så. Inte behöva bry mig om att min bas flyttas i och sådär. Så jag bara trycker fast allting. Sedan går vi vidare till det som jag är mest taggad på och minst taggad på. Och det är det faktum att Body Shop har tagit bort de här. De finns kanske fortfarande i sortimentet. Alltså om ni har hängt med mig från start vet ni att jag tycker att det här är en av marknadens bästa bronzers. Punkt slut, de är lätt att bygga upp allting. Det enda negativa har varit att det inte finns mörka nog, men definitivt ljusa nog. Jag har nummer 01 här då. Det här är en helt ny som jag köpte nu då när den var på väg bort. Men de har ersatts med det här. Det här är alltså deras nya coconut, nu ska vi se så jag säger rätt, coconut bronze matte bronzing powder. Jag har den i 01 som ska då är nummer 1 och sen har jag nästa som är nummer 03 medium. Och de har väl lämnat lite spelrum för att fortsätta. Men jag kommer att använda nummer 01 nu eftersom jag inte har, jag var lite, när jag plockade fram de här grejerna så visste jag inte om jag skulle busa i natt eller inte. Men det här är den ljusaste och den är väldigt lik tonen och färgen som de gamla, men de är ganska mycket mer pigmenterade. Så det gäller att vara lite mer försiktig. Den andra kunde man verkligen gå ham on. Alltså man kunde ta massor med produkt och den byggde upp så fint. Men jag gillar den här, jag har använt den här jättemycket och jag tycker väldigt mycket om den. Men som sagt, det blir mer, man måste vara lite mer försiktig. Och då är det viktigt tycker jag att man har verkligen rätt färg. Med en uppbyggnadsbar bronzer så kan man ha lite fel färg eller vad man ska säga, man kan liksom komma undan lite mer. Men den här måste liksom vara rätt för att det ska bli perfekt, men den är jättefin. Formulamässigt så bländar den ut fantastiskt bra tycker jag. Jag tycker att det är fina färger, det är bra valda färger. Jag gillar förpackningarna, tanken med de här plåtburkarna är ju att du kan återvinna dem helt. Det är såna här plåtgrejer då, är det, om det är det aluminium? Nej, jag är lite osäker nu, men ni vet såna här plåt. Det är en av få grejer som man kan återvända helt. Du vet, plast och så är det så mycket som ska återvinnas och sådär. Det är mycket som inte blir återanvänt tyvärr. Men de här plåtburkarna kan bli det. Och det tycker jag känns jättebra. Plus att ärligt talat så tror jag att jag kan använda den här till massa andra grejer. Jag gillar ju sånt här småplockigt liksom. Så det är kul. Någonting som jag insåg att jag inte hade hemma. Och jag var helt säker på att jag hade det. Men jag vet inte vart det kan ha tagit vägen. Det kanske har rykt i någon rensning eller whatever. Det är rouge, jag har inga rouge från Body Shop kvar hemma. Jag är ingen rouge person även om jag börjar tycka rouge är roligt. Så att när jag har jobbat på Body Shop och sådär tidigare så har inte jag direkt köpt. Jag brukar köpa det mesta för att jag är en hoarder. Men jag lyckades att, mitt under jag pratade, att eller minneskortet var fullt. Men det jag skulle säga var i alla fall att jag har inga rouge därifrån. De har jättefina rouge, både stains som är jättepopulära och fina, runda, billiga rouge. Men det här är nästa del som de har släppt nytt. Det här är deras coconut bronze glistening glow powder. Och det här är mitt favoritgrej av alla de här nyheterna som jag pratade om. Och kanske concealern då, men från det här coconut bronsiga. Det här är en duo, den kommer bara i en färg. Det är en duo med en lite mörkare highlighter och en ljusare. Och de här tillsammans hörni, jag kommer bara göra så här nu. Jag doppar min pensel och så vidare på den så att jag får mörkt och ljus på hela. Och sen kommer jag lägga den över hela kinden. Och det ger det mest. Mm, vad mycket kokos den här luktade, det gjorde inte de andra grejerna. Alltså jag lägger den här över hela för att få en, det blir som en rouge effekt för att den är lite, den är väldigt väldigt speciell, jag kan inte förklara det. Och sedan tar jag en pensel bara på den ljusa sidan och highlightar med. Men alltså den här är så himla fin. Jag sminkade en kvinna i butiken. Vi sminkar ju inte direkt för corona, men hon ville prompt att jag skulle lägga lite bronsprodukter på henne då. Och alltså hon blev så jävla snygg i den här. Och hon hade en betydligt mer mörkare complexion än mig, men kolla. Mm. Den här är, det här gillar jag mest allihopa alltså. So I love this one. It's really good. Jag ska ha lite till. Sedan så är det bara läpp och setting spray kvar. Och då tänkte jag
göra någonting ganska enkelt. När jag jobbar så har inte jag tid att fixa. Vi har liquid lipsticks, det finns allt möjligt. Men jag ska ta något enklare. Jag ska ta en läpppenna här först. Och läpppennorna är också sjukt bra från Body Shop. Det här som jag använder idag är deras lip definer i färgen. Och det är Rose i alla fall. Vad heter det? Windsor Rose. Varför står det inte på den? Det borde du väl göra. Det verkar inte göra det. Men det är i alla fall Windsor Rose. Det är en väldigt nude rosa ton. Och sedan kommer jag att lägga ett läppglans. Och jag tror fasen att båda de här är borta just nu. Men jag kommer använda den här som är lite mer rosa tror jag. De har jättemycket fina vad heter det? Gloss, det har jag pratat om också. Om ni söker på Body Shop på kanalen så ser ni allting jag pratat om Body Shop. Och det här är en av mina favoritgrejer också. Deras lipgloss. Jag lägger då, jag har bara linat mina läppar lite och sen kommer jag lägga det här då. Jag är ganska säker på att det här var en av julläppglansen. Men det finns i massa färger och jag har massa andra, men jag tycker just att den här är så fin. Det här är Peach Twist. Ja, den är gorgeous. De här doftar också så fantastiskt gott. Sköna. Härliga applikator. Vi rundar av videon med en setting spray. Och det här är givetvis Body Shops makeup setting spray. De har andra mister och så. Men det här är den som sätter smink. Så det är den vi ska använda. Nu ska vi se här så att det inte kommer. Åh. Älskar att bli dränkt i setting spray. Det är ändå livet. Och där är vi färdiga. Jag ska lägga lite mascara på mina underfransar sen. Men det får vara. Så det här är alltså min färdiga look med Body Shops produkter. Har ni testat mycket från Body Shops smink? Så lämna jättegärna kommentar. Vad tycker ni om? Vad har inte funkat? Låt oss skapa en kul diskussion nere i beskrivningen. Nej, nedanför beskrivningen under kommentarerna. Såklart. Så tack så mycket för att ni tittade på den här lilla videon. Jag hoppas att ni tyckte att det blev bra. Att ni kanske har lärt er någonting nytt om Body Shops smink. Oavsett så är jag som sagt tacksam, som jag sa tidigare, att ni respekterar att det är min arbetsplats. Och att jag är öppen med er för att jag vill att ni ska... att ni ska veta vart jag jobbar och att det är klart att jag har en speciell connection till de här typen av produkterna. Men det är inte för att ni ska få basha på det, jag kan inte allt om Body Shop och jag vill inte att ni kommer att störa mina kollegor och så på jobbet. Precis som vi pratade om, men så att ni, ja, jag vill bara visa att det kan vara transparens även med såna här grejer. Men tack så mycket för att ni tittade på den här videon och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!